Det är bra, Ida! Karla, det går jättebra. Du är som född på skridskor. Det är bra, Gustav. Danne, han är utvisad. 12 minuter för slashing. Steffe, varför är inte du med idag? Ljungsport. Får vi se. Han är bilman. Kalle, akta pucken! Ja, men det går ju rätt bra ändå ju. Nej. Det går ju bra ju. Jag ska ta en puck och så du ska hålla i Kan du göra en intervju, Stefan? Kan du ta en intervju? Hur känns det då? Hej Pontus, jag är Karla Lind. Hur känns det då? Känns jävligt. Jag är livrädd. Tjena! Vem är han där? Cederblad. Du är den enda polisen som